Ett. Två. Kör. De är iväg. Snabb ut ett double formula på utsidan. Nummer tre listas Alice. Vi har där utvändigt också nummer 61. Hårdkörningen i böjen. Ett double formula listas Alice. Strider om ledningen. Där är övertag i andra spår för tre listas Alice. Vi har då som andra nummer ett double formula. Längre ner finns nummer 61 i ett andra spår. Fram där invändigt nummer 8 Dancer Hallback. Vi har också längre ner nummer 7 Hot Tonight. Lista Särlik rushar på där fram, öppnar halvarvet på 1.12,7. Lucka till ett double formula 61 Dancer Hallback. Vi har där 10 Miskos Caprea, 7 Hot Tonight fram i spåren, 5 Pirlo har där bakom sig nummer 12 Whitson Madonna. Vi har invändigt nummer 2 Billy Boy Brizard. Galopp längre ner för 9 May Lady Lear. Där finns också nummer 4 Fanny Leader. Vi har också längre ner i ett andra. Det ska se med 9 May Lady Lear, Michelle Larsson. Vi har längre ner också nummer 11 Wallbase. När vi nu har strax passering 1000 meter till listas Alice leder. Där bakom nummer 1 double formula. Vi varvar på 1.12,2. Där bak som tredje följer nummer 8 Dancer Hallback. Vi har fram i spåren kommer nu nummer 12 Whitson Madonna. De närmar sig bakifrån. Det är nu listas Alice ut i andra spår. Där bakom ett double formula Dancer Hallback Whitson Madonna försöker. Vi har också långt ut i banan nummer 4 Fanny Leader. När vi nu har dem strax med 300 meter kvar, då har vi upp på utsidan nummer ett double formula. Lista Särlik Dancer Hallback. Långt, långt ner i vida spår kommer 14 Ballotel. Då galopperar nummer ett double formula. Lämnar då nummer 8 Dancer Hallback ensam där framme. Whitson Madonna. Här längst ut kommer nummer 14 Ballotel i crown. Men vi har här in mot mål. Norsk seger, tränare, körsvän. 8 Ballotel i crown. Dancer Hallback, Aril Deggen.